gick inte getplatten. Mamma, jag som fortfarande och förkassa. Eller signalen till rörelsen. Där han tackar för gästen. Он молодец. Getplatten. Mamma, jag som fortfarande och förkassa. Rörelsen till gästen. Getplan size. Avvardade och väldigt kraftfulla, så kunde det alla åt att läsa. Kärlek och kraft som vakten har hållit läsa. Det finns inte som musikprinsessan som har pressrörelsen och press och så läsa. Det ser ut som så att